tar lektion nummer 3. Och vi börjar väl som vanligt med att kolla stämningen. Det är ganska bra. Men nu skruvar jag på tunna E-strängen, ljusa E-strängen, så att den blir för låg. Och så lyssnar vi. Då har vi det där. Pling, plong. Om det här är min gitarr och det här är din gitarr, så är det för låg. Och det är bra, för det är lättare att stämma upp än att stämma ner. För om man, när man ligger... svårare att höra. Då är det ju pling, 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 pling. Om det här är min gitarr. Oj. Och det här är din. Så är den för spänd. Och det är som sagt lite svårare att höra. Så om det låter olika, så skruva ner lite till så att det låter ännu mer olika. Och sen börjar du att skruva upp. Och spela strängen och skruva sen så att du hör vad som händer. Du kan ju också titta här hur den är lindad, så förstår du åt vilket håll du ska dra. Nu börjar det närma sig. Nu är det perfekt. Tyckte jag. Kanske lite högt. Avancerad stämning. Okej, men vad ska vi börja idag? Jo, vi kan börja med det här. Ringfingret på E-strängen. Långfingret på B-strängen. Pekfingret på G-strängen. Och tummen på mörka E-strängen. Då har du ett E-mollackord. Och på förra lektionen då lärde du dig tonerna E. Man trycker ner D-strängen på andra bandet. Och tonen B. A-strängen. Andra bandet. Det följer liksom alfabetet, var D utan att trycka ner, lös D-sträng, och andra bandet tonen E. D, E och A, B. De två tonerna hör också till E-mollackordet. Så om du vill ta ett E-mollackord där du kan dra över alla strängar, då ska du trycka ner tonen E, andra bandet, D-strängen, och tonen B, andra bandet på A-strängen. De två. Då kan du dra över alla strängarna. Då tar du tummen. Också ett E-mollackord.
Men de här två kan också vara med. Och då kan du dra över hela alla sex strängarna. Och här kan du använda dem, eller dem, eller till och med dem, fast det är lite obekvämt. De är mina favoriter. Och de är också bra. Det här är ett bra ackord om man ska kolla att gitarren stämmer. För det här är lätt att lära sig att känna igen. Det låter alltså... det där många gånger med en stämd gitarr, så lär man sig att känna igen det. Så, men nu ska vi stämma din gitarr. Okej, det är bra. Då tar vi ljusa E. Och kommer du ihåg? Spela, lyssna, skruva. B-sträng. Strängen. D-strängen. A-sträng. Så, då stämmer våra gitarrer. Då kan vi kolla ett e-moll-ackord tillsammans. Och då ska du trycka ner fjärde strängen, D-strängen, och andra bandet och femte strängen, A-strängen, också på andra bandet. Så, och så drar vi sakta ton för ton, sträng för sträng och jämför. Vi kan, ja, du vet inte hur fort jag tänker dra nu, så att då räknar vi till fyra. En, två, tre, fyra. Vi börjar lektionen. Idag tänkte jag fem nya toner. Nämligen A, B, C, D, E. De första fem tonerna i alfabetet. A, B, C, D, E. A. Och då ska vi parkera de här tre spelfingrarna. Så.
ringfingret på tunna E-strängen, ljusa E-strängen. Och långfingret på B-strängen och pekfingret på G-strängen. Och tummen, inte på tjocka E-strängen, inte på mörka E, utan på A-strängen. Använda samma teknik som vi har gjort förut, att man landar, tummen får landa på D-strängen. Då blir det lätt att hitta tillbaks. Vi ska spela på A-strängen hela tiden. Det här är alltså tonen A. För att få fram tonen B så trycker man ner på andra bandet. Samma sträng. För att få tonen C trycker man ner på tredje bandet. Och för att få tonen D så trycker man ner på femte bandet. Och för att få tonen E så trycker man ner på sjunde bandet. Tar du det finger, det är ju så här, 1, 2, 3, 4, så tänker man fingrarna när man spelar gitarr. Tummen, den är ju bakom här på, den ställer ju sig där den gör mest nytta. Liksom, ska du trycka med det fingret så ställer sig tummen mitt emot. Men vi har ju spelfingrarna på vänster hand är ju 1, 2, 3, 4. Och då tar du det fingret som funkar bäst för dig just nu. A. Inget finger trycker ner. B. Tryck ner på andra bandet. C. Tryck ner på tredje bandet. D. Tryck ner på femte bandet. Och E. Tryck ner på sjunde bandet. En gång till. Lössträng, andra bandet, tredje bandet, femte bandet och sjunde bandet. Du kommer väl ihåg att band är alltså mellanrummen, mellan bandstaven. Och ett litet tips, det är att man ska trycka lite närma bandstaven. För att om man trycker långt ifrån kan det bli sånt här skrammel. Men trycker man lite närmare så blir det bättre ton. A, B, C, D, E. Sen ska vi göra det där baklänges. E, D, C, B, A. Då startar vi alltså på sjunde bandet på A-strängen. Får vi tonen E, E. Femte bandet får vi tonen D och på tredje bandet får vi tonen C och på andra bandet får vi tonen A. Nej, B, förlåt. Och så A. A, B, C, D, E. E, D, C, B, A. Följer alltså alfabetet A, B, C, D, E. E, B, C, B, A, A, B, C, D, E, E, B, C, B, A. Och ja, jag kan väl säga det. När man döper toner så är det de sju första bokstäverna i alfabetet. Det är A, B, C, D, E, F, G. A, B, C, D, E, F, G. Och så baklänges G, F, E, D, C, B, A. G, F, E, D, C, B, A. Okej,
okej då. Om du vill lära dig att rabbla de 7 första bokstäverna i alfabetet baklänges, lika fort som du kan göra framlänges, A, B, C, D, F, G, G, F, E, B, C, B, A, A, B, C, D, F, G, G, F, E, B, C, B, A. Då tar du ett papper och så skriver du A, B, C, D, E, F, G. Men du skriver åt fel håll. A, B, eller hur blir det? Så, A, B, C, D, F, G. Du skriver åt fel håll. Så att när du läser det så blir det G, F, E, D, C, B, A. Och så övar du på det. Och så utmanar du någon vuxen. Farmor eller morfar eller någon. För det är ingen vuxen som har tänkt på att öva på att rabbla alfabetet baklänges. Så du kommer att vinna varenda gång. G, F, E, D, C, B, A. A, B, C, D, F, G. G, F, E, D, C, B, A. Okej. Men det var överkurs. Nu ska vi göra en låt av de här tonerna. Och då ska vi spela E, 7:e bandet på A-strängen. Och så ska vi spela D, 5:e bandet på A-strängen. Och så C, 3:e bandet på A-strängen. Och så får inte B vara med, utan vi går direkt till A. Låten kommer alltså att bli E, D, C, A, och så igen, E, D, C, A, A. Alltså första gången bara ett A, andra gången två A. E, D, C, A, E, D, C. Och så börjar det igen. E, D, C, A. E, D, C, A, A. Paus. Och så blir det E, D, C, A. E, D, C, A, A. Och här börjar det om. E, D, nu tar jag lite fortare. E, D, C, A, A. 1, 2, 3, 4. E, D, C, A. E, D, C, A, A. 1, 2, 3, 4. E, D, C, A. E, D, C, A, A. Okej. Nu, ja, du vet ju att du kan ta paus när du vill. Så att du kör och så, nej, nu blev det för mycket. Då trycker du paus. Och så övar du på det. Ja, vänta nu då. Femte band. Oj. Tre. Ja, just det. Och så A. Och så upp igen. Sådär va. Det får ta den tid det tar. Tills du har fått flyt på det. Då kan vi börja spela tillsammans. Och då tänker jag spela någonting annat. Jag tänker spela ackord medan du spelar E, D, C, A, E, D, C, A, A. Så kommer jag att spela ackord. Jag ska visa dig. Eller vi ska bara höra. Vad måste vi göra? Jo, vi måste ha samma hastighet. Så vi måste ju räkna. Jag kör igenom den en gång och säger de toner som du ska spela. Då räknar jag först till 4 och sen kommer jag att spela lika fort som jag har räknat. 1, 2, 3, 4. E, D, C, A. E, D, C, A, A.
2, 3, 4. E, D, C, A. E, D, C, A, A. 3, 4. 1, 2, 3, 4. E, D, C, A. E, D, C, A, A. 2, 3, 4. Och här börjar det om. A, E, D, C, A. E, D, C, A. Till fyra och så ska vi hålla samma hastighet och du spelar E, D, C, A, E, D, C, A, A och jag gör ackord och i pausen så kanske jag får för mig att göra lite andra grejer. Så nu måste du hålla 1, 2, 3, 4 under pausen också så att du vet när du ska börja spela igen. Vi testar. Okej. Okay. Och 1, 2. Nej, vi ska ju räkna tillsammans. Nu, är du med? 1, 2, 3, 4. Så spelat en blues, en blues 12 redan på tredje lektion. Det här måste vi ju spela tillsammans någon gång. Det här kan bli roligt. Okej, okay, tack för idag.